Det är inte alltid raka spåret som gäller i artistbranschen. Men en av deltagarna i Jakten på Julia skulle inte ha varit på plats om spåret hade varit rakt. Ja, ibland så, eller oftast brukar jag ju hata SJ för alla förseningar. Men nu älskar jag SJ. Nu spelar det ingen roll att jag blir försenad några gånger. Du får nästan berätta lite här. Vad har hänt och hur har det här gått till? Okej, det började med att jag skulle fira en kompis som fyllde 20 som står där nere i blont hår. och det var på fredagen. Och sen dagen efter då så skulle vi åka hem med tåget. Tåget var försenat så vi skulle gå runt på centralstationen i en timme. Och vi hade ingenting att göra. Och sen så var det en röd matta och tre personer som satt ner och en stor filmkamera. Och sen var det en liten indier, en gubbe som stod och sjöng så här. Vi var tvungna att bara, vad är det för någonting? Och så gick vi fram och så stod vi bara där vid sidan. Sen när han var klar så bara pekade han på mig och bara, nästa. Jag visste inte vad det var. Jag trodde det var så här förnedrings-tv. Jag bara, nej, liksom, nej, ingenting för mig. Så sa han, nej men vi söker nästa musikalroll. Bara, kan du sjunga? Jag bara, ja. Så ställer jag mig bara rakt upp ner och sjöng och nu är jag här. Med chans att vinna Måns. Chans att vinna Måns. Chans att vinna en huvudroll i musikalen Romeo och Julia. Vad skulle vara störst huvudrollen eller att Måns är den andra huvudrollen? Alltså, det hade ju inte varit lika kul om det hade varit någon som absolut inte alls var känd. Alltså om det hade varit, vad ska vi säga? Nej men... Mig kanske. Vad säger du? Jag till exempel. Ja, till exempel dig. Det hade inte varit lika kul. Det hade inte varit lika stort. Och då hade ju antagligen inte resten av gänget var lika känt heller. Så det är ju liksom... Där föll han. Nej men liksom... Att det är så mycket kända människor som är med. Det är klart att, alltså, det, är klart att det också gör skillnad. Men den största grejen är ju såklart att få vara huvudrollen i en, på Göta Lejon. Det är en fantastisk historia, absolut. Och hon är ju också jätteduktig. Hon kommer från ingenstans och har väl sjungit som på sin höjd i ett band. Så det är ju svincoolt att hon står här nu i direktsänd tv och så. Men det finns många väldigt, väldigt duktiga och många med en fantastisk story.